Löwenskiöldska ringen av Selma Lagerlöf. Nu ska du få ta del av ett stycke svensk historia. Löwenskiöldska ringen skrevs av Selma Lagerlöf 1925. Så det är ungefär 100 år sedan. I min tolkning av boken har jag kortat ner texten. Till största del har jag använt ord som Selma använde, men som också används idag. Vissa titlar på personer hör vi dock sällan numera, så jag tänkte förklara dem. En prost. En prost är en titel inom kyrkan som finns än idag, men den är inte lika vanlig som förr i tiden. Länsman. Länsman är ett äldre ord för polis. En baron. Baron är en titel som man fick av kungen förr, och det finns inte längre. Den sista baronen gick faktiskt bort 2023. En rättstjänare. Den som arbetade i rätten kallades för en rättstjänare. Numera heter det lagman eller rådman. I dagens Sverige är medlemmar i kungafamiljen de enda som vi inte säger du till. Något som förr i tiden var vanligt var att istället för att säga du så använde du den titel som man hade. Så till exempel om du talade med prosten så sa du: vill prosten ha lite kaffe? Eller om du pratade med länsman så sa du: kan länsman förklara det här? Eller om du var på läkarbesök så sa du: har doktorn något botemedel mot det här? Detta användes även när det gällde kvinnor och män. Till exempel: vill herrn vara så vänlig och visa mig vägen? Har frun något emot att dricka en kopp te? Vill fröken vara så snäll och hjälpa mig? Vill damen ha skjuts? Fröken betydde den unga ogifta kvinnan och frun var den äldre gifta kvinnan eller frånskilda. Ni kanske har hört någon uttrycka sig så när de vill vara extra artiga mot någon. Jag tycker att det är jättetrevligt när någon säger: ursäkta, vet damen vad klockan är? Men nog om detta. Nu ska ni få höra historien. Löwenskiöldska ringen av Selma Lagerlöf, del 1. Ringen. Förr i världen fanns det säkert människor som aldrig var rädda för någonting. Men jag undrar om någon skulle ha vågat ha på sig den Löwenskiöldska ringen. Löwenskiöld var en gammal general som levde samtidigt som Karl XII. Han började som en enkel soldat. Tack vare sin visdom och pålitlighet steg han i graderna och blev till sist general. Han överlevde många slag ute i Europa. När krigen hade tagit slut fick Löwenskiöld som tack för god tjänst den vackra gården Hedeby, en bit utanför Karlstad. Förutom gården fick Löwenskiöld dessutom en ring. Ringen var av guld och generalen bar den oavbrutet. Generalen var så förtjust i ringen att när han dog ville han ha med sig ringen i graven. Så när generalen begravdes prydde guldringen den vänstra handens pekfinger. Det sades att ringen var värd lika mycket som en hel gård, och många hade säkert kunnat tänka sig att äga den ringen.
Men ingen, inte ens den modigaste brottslingen, skulle väl komma på tanken att ta sig ner i graven, öppna kistan och lägga vantarna på ringen. Ringen skulle stanna på sin plats i evigheters evighet. Eller hur? Kungen var både respekterad och fruktad. Och en gång minns jag att han kom på besök i vår kyrka. Det var någon av hans soldater som skulle begravas. När folk upptäckte att kungen fanns längst bak i församlingen, reste sig alla upp och blev stående tills gudstjänsten var slut. Ingen kunde med att sätta sig ner. Kungen skulle man visa respekt.